heter Katja Marie. Jag har snart spelat i 2 år. Jag kan spela en liten trudelutt som jag inte vet vad den heter. Det finns ju människor som lever för den här dagen, Bingsjöstämman. De är här. Finns de som åker hit någon vecka innan och hjälper till och slå. Så var det förr i alla fall. Och det var många som blev väldigt frälst på folkmusik efter en natt i Bingsjö. Det här är helt enkelt Sveriges största spelarstämma. Det är lagom med folk, för att det var ju bortåt 25-30 000, och det var ju alldeles för mycket. Man, här lärde man känna alla i ens egen ålder när det gäller spelmansmusiken. Och man fick ju kontakter som man har haft och har kvar än idag. Liksom. Och jag kan med all säkerhet säga att vi står inför världens mest fjoltäta område. Ja. Igår hade vi faktiskt en spelmansrelaterad olycka. En som fick fjolstråken i ögat. Och tyvärr rätt så illa med en blödning i ögat som följd. Så att, det var ett sjukhusbesök för det.